online så ska vi nu testa om grönsåpa funkar lika bra som diskmedel eller om det blir en fet hinna på glaset. Vem har rätt? Är det Becka eller är det Sofia? Eller är det helt enkelt Simon? Häng med så får ni se. Vi behöver en diskmedel, en grönsåpa, ett glas och ett till glas. Och nu diskar vi lite grann. Nej, först ska vi dricka vatten såklart. Och höll nästan på att dö när du gör det här. Det är för att smutsa ner lite glaset lite med din saliv. Mm, vad gott med vatten. Nom, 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 nom. Oh, nu börjar vi diska med diskmedelsborsten. Och det går alldeles utmärkt och fortgår det också. Sen så häller vi lite gränsa och diskmedel i spänken. Och du kan inte se att den är grön för att det är svartvitt och stumfilm och sånt. Ja, nu doppar vi borsten där och diskar. Se hur det diskar, ja. Och nu låter vi dem torka glasen. Lufttorka. Och så är det väldigt viktigt att vara väldigt noggrann med inspektionen. Ja, det verkar funka helt perfekt att diska med både såpa och såklart vanligt diskmedel. Ingen större skillnad på något av glasen. Tack för mig. Och hoppas ni kan ha någon nytta av att veta detta, att Beckas mormor hade rätt. Ja, Sofia, kör aldrig med diskmedel igen. Gott grönsåpa, gott luktar också.